Ja, jag sitter här och tittar på lite nysläppta grejer från Palmeutredningen och det här kanske inte är ett mordplatsvittne, men lite intressant ändå. Och det är väl första gången som jag går in på någonting som har med Grand att göra. Biografen där makarna Palme gick på bio innan mordet skedde. Det finns ett vittne som gick på sjuföreställningen på Grand och kom ut och såg Olof Palme stå i biljettkön. Jag tolkade det som att Olof Palme var längst fram och uppgiftslämnaren ser att han står nästan inåtlutad in mot luckan, tolkar jag det som. Och att han vickar på foten och sådär. Sen ser det här vittnet, som jag tror är en kvinna då, att det står en man längre bak i kön som tittar sig oroligt omkring. Och det som var lite intressant här var kanske att var signalementet. Jag tänker att vi kan titta lite på det. Signalement. Signalement beträffande den man som maskad åser i biljettkön på biograf Grand. Ålder cirka 35 till 40 år, något över medellängd. Men här påpekar maskad att detta kan bero på att mannen sträckte sig och rörde på sig. Detta kan ha gett ett intryck av att han var längre än de omkringvarande. Beträffande kroppskonstitution så uppger maskad att mannen maskad, och så är det flera rader maskat här. Mannen var i avsaknad av skägg, mustasch samt glasögon. Beträffande hårfärg samt hårform så uppger maskad att hon har minnesbilden av att mannen var iklädd en stickad mössa. Maskad har inget minne av att hon överhuvudtaget har sett någonting av håret. Det som är intressant här är att det är en man som inte har skägg, mustasch eller glasögon. Och att mannen är iklädd en stickad mössa. Förvisso inget ovanligt klädesplagg eller huvudbonad, men det finns ju en del som tyder på att gärningsmannen har haft en stickad mössa. Beträffande klädsel så kan man konstatera att mannen var iklädd en jacka, blå eller grå, åtminstone mörkt i färgen, som var åt täckjackshållet, som maskad uttrycker sig. Jackan var midjelång och maskad påpekar här att det ej var någon rock. Det här gör det väl osannolikt att det är mördaren, att den är midjelång den här. De flesta mordplatsvittnen talar om någonting fladdrande, en del att den var ner mot knäna lång eller i alla fall över baken. Maskad påpekar även kategoriskt att det ej var någon kavaj eller läderjacka. Maskad. Beträffande mannens ansiktsdrag så fanns ingenting anmärkningsvärt, utan maskad uppfattning är att mannen var nordeuropé och troligtvis nordbo. Ja, och sen att hon inte minns hur hon själv var klädd. Någon gång i framtiden kan det ju hända att jag går in på mysterier vid Grand. Det är ingenting som jag har satt mig in i tidigare direkt, det här med olika Grandmän. Men det finns ju förstås en del som tyder på att gärningsmannen kanske har följt med makarna Palme redan från Grand. Och det skulle ju göra det till ett intressant projekt kanske att gå in på olika Grandmän. Men jag tror redan det finns mycket kartlagt här och egentligen så känns det inte som att jag behöver göra det arbetet. Jag bara konstaterar här att det finns en man som går in på biografen. Bioföreställningen verkade som Olof Palme ska till, eller vad vet jag, den här mannen kanske skulle till en annan föreställning. Hur som helst så finns det lite signalement här som stämmer med mördaren och annat som inte stämmer. Jag går vidare här med ett förhör med en person som jag inte vet namnet på, som befinner sig på en restaurang i närheten av mordplatsen, och det står inte vilken restaurang.
Jag vill få det till Bohemia, men jag vet inte om det är det. Det här vittnesmålet kom in den 3/3/86. Alltså bara ett par dagar efter mordet. Och jag tänker vi kan titta på det. Ja, här har vi protokollet framför oss. Ni ser datumet 86-03-03. Jag tror att det står 08-00 eller 09-00 här. Det är i alla fall på morgonen. Det kom in per telefon. Och det är väldigt maskat här. Det står här då om händelse. Maskad man på restaurang Maskad, Stockholm. Måndagen den 3 mars klockan 8.00 ringer ovanstående upp undertecknad Maskad och berättar att hon fredagen den 28 februari 1986 var på restaurang Maskad i Stockholm. Vid cirka 22.00 tiden kommer en man in och slår sig ner vid ett bord som Maskad och en väninna sitter. Han, Maskad, tycker att det verkade vara Maskad, och eftersom det tidsmässigt ligger i närheten av mordet på Olof Palme vill Maskad meddela omständigheten. Efter att ha suttit hos Maskad och väninna i närmare en halvtimme för han upp och försvann. Maskad beskriver mannen som smed, det ska nog vara med svenskt utseende och talade svenska, 30-40 år, maskad och cirka 175-180 cm lång. Kom ej ihåg klädseln. Under tiden som han satt vid Maskad berättade han att han maskad, anser att han inte var berusad. Maskad. Jag vet inte vilken restaurangen är. Jag försöker kolla på det maskade området om det skulle kunna vara så att det är Bohemia. Det kan ju inte stå typ Monte Carlo eller något långt bakom där, utan jag tänker mig att det kan vara Bohemia. Det står ju här att ja, det står ju för sig att det är tidsmässigt som det ligger i närheten av mordet. Och jag vet inte, det finns ju, jag tror det är Lars Borgnäs som har pratat om en man som ska ha gått in på restaurang Bohemia efter mordet och satt sig ner. Det är förmodligen inte detta, den här mannen. Men jag har inte i minnet faktiskt vilket vittnesmål det är han åsyftar. Om ni vet det så får ni gärna skriva i kommentarsfältet. Mm.